Hej och välkomna till Auktionssnack med Bilweb Auctions. Idag ska vi prata om auktionen som går ut nu på torsdag den 27 november. Och med mig för att prata om den så har jag med mig Sean Major. Välkommen. Hallå. Och Peter Forslund. Sean, du ser ut som att du är på vägen. Har du varit och dokumenterat auktionsbilar idag? Ja, jag är med bönder i Småland. Nu är jag på Burger King i Eksjö. -2 och lite chili. Ja, en liten sen lunch blev det för dig. Exakt. Så efter det är någon som jobbar för Burger King, please sponsor mig. Och Fjällräven, det blir bra. Jag blir glad. Ja. Och Peter, du har legat i hela helgen, eller åtminstone delar av helgen, på en spännande mässa i Örebro. Vad var det för någonting? Det stämmer. Jag har varit på en mässa här i Örebro som heter Motorsportsalongen och pågick fredag kväll och hela lördagen. Med mängder av trevliga bilar, mycket rallybilar, mycket formelbilar och mycket snack om veteranbilar och entusiastbilar från våran sida sett. Så 3-4 tusen besökare cirka. Så att, stort intresse. Det här är ju en mässa som har funnits ett par gånger i Karlstad och nu har man flyttat då till Conventum i Örebro. Men det låter på dig som att det var fortsatt succé även i den större sammanhanget på Conventum. Absolut, det kan jag säga. Och som jag uppfattade så är lokalen kanske lite mer anpassad. Du har alla bilar i en yta istället i flera mindre ytor. Då. Så att, jag tror besökarna också upplevde det positivt faktiskt. Och det handlar ju om motorsport och vi säljer ju också motorsportbilar naturligtvis. Men var det intresse för att höra om auktioner? Det var väldigt stort intresse att höra om våra auktioner. Och mycket folk intresserade som kom och hade veteranbilar som skulle säljas. Många som var intresserade av hur det funkar att köpa bilar också, absolut. Så att, stort intresse på både köp och sälj. Innan vi går loss på veckans lista så ska vi titta lite på förra veckans lista. Där hade vi ju faktiskt inte rekord men en av de absolut högst värderade Volvo-bilar som har sålts genom Bilweb Auctions, nämligen en Volvo Sport eller P1900 som de också kallas. Den här är ju då en av de 67 tillverkade och den här har chassinummer 15 och som ni ser här då så klubbades den för 1 500 000. Och det var ju faktiskt så att det såldes en Sport i september 2024 som var lite mer patinerad kan man väl säga. Och då blev priset 1 450 000. Så det här gör den till den näst dyraste Volvon som Bilweb Auctions har sålt. Det är ju fantastiskt vilket intresse det finns för de här. Eller vad säger ni? Absolut. Mycket trevligt. Och om vi fortsätter på sportiga bilar. Det är också ganska otroligt att vi hade inte mindre än 2 stycken Jaguar XK120 på auktionen. XK120 var ju faktiskt världens snabbaste produktionsbil när den såldes. Inte mindre än 2 sådana hade vi på samma auktion. I lite olika skick. En väldigt fint renoverad bil och en bil som har stått i snart 50 år. Så att där fanns det. Där kan man ju se. Vad tycker ni om prisskillnaden på den? En körbar bil för 717 000 eller ett objekt för ett bra objekt i och för sig men för 466 000. Det är inte så stor skillnad egentligen. Nej, förvånansvärt liten kanske. Ja. Tycker jag. Absolut. Ja, men 2 objekt som i alla fall blev sålda. Och den här veckan så har vi då 22 bilar ute på auktionen som då avslutas den 27 november. Och här har vi flera intressanta sportiga bilar. Ska se om Sean kommer tillbaka här snart. Eller om vi ska göra så här att vi går till dig Peter. För du har ju då en Mercedes-Benz 300 SEL som säljs på auktion nu. Det var ju alltså en V8-version. V8 kom ju egentligen från den här limousinen 600, Mercedes-Benz 600 och sätts då i den här mindre sedankarossen. Det är ganska häftigt. Vad kan du berätta om det här objektet? Ja, det är ju en mycket spännande och lite ovanlig bil i Sverige. Vi pratar om det här att det finns endast ett 50-tal kvar i bilregistret av den här bilen.
Och den här är ju mycket nyrenoverat skick ska jag säga. Det gjordes för 3 år sedan. Och bilen är en riktig pärla. Och den här motorn 6,3 är ju helt fantastisk. Det måste man ju säga. God prestanda i en tung bil. Ja. Ja, motorn var ju egentligen tänkt för en större bil, så det är klart att det här är ju en fabrikshot-rod från Stuttgart kan man väl säga. Det kan man säga. Ja, och den har ju fortfarande de här populära amerikanska strålkastarna, de här dubbla silbeam-strålkastarna, eller åtminstone de dubbla runda strålkastarna. Ja, exakt, det är ju de det ska vara. Jag tycker, så är det. Ja, en riktigt fin och spännande bil. Och nu har vi Sean tillbaka här, för du har en annan snabb tysk bil från BMW och en bil som faktiskt är ännu ovanligare, nämligen en 02. En BMW 2002 PII kan ju räcka, det var ju den häftigaste innan turbon kom. Men det här är alltså en Schnitzer. Can you hear me? If you can hear me, please thumbs up. Vad är detta från? Can you hear me? Vi hör dig jättebra. Vi hör dig. Bra. Okay, I can't hear you, but I'll speak about the car. So this is a BMW 2002 TII Schnitzer, which is it's like Alpine or something like that, you can say. The car was sold in 1972. It cost then just under 29,000, and the guy was like a BMW enthusiast. So he sent the car to Germany to Schnitzer, and they rebuilt the car with their specification, trimmed engine, newer brakes, 5-speed dogleg gearbox. And det kostade den ungefär strax under 9,000 Deutschmark. Ungefär i today's pengar, säg 15 till 18 000 kronor. Så total en bil kostar liknande som en 911, du kan säga. Så det är väldigt, väldigt dyr bil. And then you can say den bilen är like 15 år innan en M3. Så det var en av de snabbaste bilar du kunde ha i en BMW på den tiden i den storlek. Så bilen har alla papper med det. Så du kan få alla information från Schnitzer, när de köpte den ny. Plus bilen är aldrig svetsad. Which is unik för sån bil. För alla av dem hade så mycket rost på den tiden. So basically it's been a BMW enthusiast from dag 1 till nu. Superskoj att köra. Många kommer förbi och säger jag hade liknande bil. Så mycket kärlek i den bilen. Så ja, det är intressant. Jag har kollat över hela internet för att se om jag kan hitta någonting liknande. Men det finns bara som tävlingsbil mest. Rallybil eller racerbil. Men det är en sån standardbil, you could say. Det finns inte. Jag har inte hittat någon andra. Så det är lite svårt för jag kan inte höra någonting. Jag bara hör mig prata själv. Ja, det låter bra. Det är jättespännande objekt. Vi går till Peter och fortsätter med en Mercedes-Benz igen faktiskt. En R107, alltså en Bobby Ewing-Merca säger många efter Dallas-serien. Ja, åtminstone Pamela Ewing. Ja. Hon åkte i Dallas-serien i en röd sån här bil. Och det här är en bil i väldigt bra grundskick kan man säga. Finns lite att göra på den. Ett bra vinterprojekt skulle jag vilja påstå. Finns en buckla på framskärmen som ni ser här bakom framhjulet. En list som har släppt på sidan som fortfarande finns tillgänglig. Men det har kommit en del rost vid infästningshålen till listen. Och som ni ser så sitter hardtoppen på här på bilderna och kabrolén behöver bytas ut. Kabtyget är förstört och man behöver även renovera vissa delar av mekaniken i den. Men i övrigt så är den väldigt, väldigt fint skick som ni ser invändigt här. Säten hela så när som på en tumnagel lite i ryggstödet på passagerarsidan. Men väldigt välvårdad invändigt skulle jag vilja påstå. Så det är som sagt ett bra objekt att jobba med tills den kommer fram här i april.
Är det läder eller är det Mercedes outslitliga MB-Tex-vinyl, man tror? Jag tror det är den outslitliga vinylen. Jag tror det faktiskt. Ja, den är ju väldigt fin och kommer aldrig gå sönder förmodligen. Nej, den verkar helt outslitlig som du säger. Ja. Verkligen så, det gör det. Ja, men det ser ju ut som ett bra objekt måste man ju säga. Ja, ett bra objekt och ett relativt lätt objekt skulle jag vilja påstå. Och riktigt fin. Absolut. Vi ska se om vi har med oss Sean nu. Sean hör oss. Ja, han backar. Ja, det låter bra. jag sitter här i Car Park. Echo är väldigt känd för A-traktor. Så det finns många barn kommer runt mig i en sladde. Ja, det låter bra. Det vill vi se. Let's go. Nu ska vi prata Saab Sonett 3 tycker jag. För du har en väldigt gul och härlig Sonett 3 som du har dokumenterat. Yep. Vad kan du berätta om den här bilen? Unfortunately, I lost the sound again, but I'll keep trying. So this is Saab Sonett. It's Mark III. It's a little bit special, this car, because the owner is a big Saab enthusiast, knows a lot of people around Trollhättan. So when he bought the car, the engine that was in it is a 1700. Was a little bit worn. So they sourced an engine from a guy that built it called Matti Peiler. So the engine is around about 90 horsepower now. They sort of down tune the engine a little bit for that there was a little bit för sporty. Andra munstycke sånt. Så bilen är väldigt fresh inside. Exterior fiberglas så det är aldrig rost. Så det finns en lite klackläring i lacken och sånt. Men det är pretty standard för en Sonett, du kan säga. Inte någonting du skulle göra med den bil. Du kan justera dörren på båtsidan. De behöver lyfta lite. Men det är en byggnad som en riktig drivers car. Så det går bra. Om man ser på film, han kör hårt med den. Så det är skoj lilla bil att ha. Ofta folk importerar dem från US för länge sedan. Men nu priset gått upp väldigt mycket i US. Plus alla fraktkostnader och allt. Så det är billigt att köpa en sån bra bil i Sverige nu. Och den här bilen är ju också ursprungligen såld i USA, eller hur Sean? Unfortunately I can't hear you, but I agree. Det låter bra. Då gör vi så här. Jag har förberett här nu så att Sean kan istället läsa här. Morgan, yes. Ja, yes, nu ska Morgan. Sean få berätta om en sportbil från What do you want me to tell you about Morgan? Morgan, okay, yes. It's a great little Morgan. Just came in. It's from a Dödsbo. Basically, there's only two owners you can see on this car. The guy that unfortunately passed away, he'd owned the car for 24 years. And then the owner in between had it for 3 days. And then the first owner had it for the rest of the time. So you can basically say it's two owners on this car. Fantastic condition. Inte en rustfläck på den bil. Bra chrome. Superbra under. And the best med den it's a Ford engine i den. Så det är väldigt enkelt att mecka med den bil. De kallas den Morgan 4.4. Så inga baksätt, bara två framsätt. Superskoj att köra, light, nimble. Exakt som en Morgan ska bli. Så nej, den är jättefint. Bara en standard service på den. Inte mer. Den du har en riktigt fin sommarbil. Det finns en hardtop. Det finns inte hardtop, det finns en cabtop och sittkapell. Det är en jättetrevlig liten bil. Ofta de kan bli lite rustig, men den bil hade väldigt, väldigt enkelt liv. Bara kör i somras, typ. Så den jag kan tipsa någon som är ute efter en riktigt bra Morgan. Och jag vet inte, hör du mig så nu? But I don't hear you. Nej, du hör inte mig. Okej. Okay. I'll try and log back in. Ja, okej. Ja, men då gör vi så här att vi fortsätter med att säga att den här, vi pratar ju så nu om auktionsobjekt till auktionen som går ut den 27 november. Och då har vi ju då totalt 22 bilar. Om du och jag, Peter, i alla fall tar en liten snabbtitt på den listan. Så har vi då som sagt den här 02 som är ju väldigt spännande, ska se hur det slutar.
Och den här fantastiska 300 SCL:en. Men det finns många andra roliga bilar här också. Ja, jag skulle bara vilja lägga till lite just med den här Mercedes 300 där. Ja, gör det. Den är ju alltså helt nyrenoverad nu för 3 år sedan. Den har fått ny lackering, den har en fantastisk fin inredning. Och inredningen är då sydd helt efter originalet i grått istället. Däremot så är de mörkblå dörrsidorna fortfarande kvar. Men där har alltså ägaren tyg till om man nu vill klä om dem i alla fall. Så att bara för att förtydliga, det är en fantastiskt fin renoverad bil, både utvändigt och invändigt. Ja, det är ett spännande objekt. Verkligen. Men lite mer rustik Mercedes måste jag ju säga är ju det här att vi har också en Unimog här faktiskt. Det kan ju vara i andra ändan av en väldigt långsam Mercedes istället. Och sen har vi ju också en Hanomag. Och som sagt flera Saabar. Och jag tycker inte minst roligt att se att vi hade ju då chassi nummer 1 av alla Saab 94X på auktion. Vilket ju slog ett slags prisrekord. Och nu säljs ju en annan 94X. Och det tycker jag är spännande att se och vad så att säga var en vanlig i sammanhanget eftersom de inte finns så många kommer att sluta på. Jag tror det kommer landas 250 någonstans där tycker jag. Det är inte så mycket det var 500 som tillverkat i den sätt. Så det är väldigt udda bil att ha. Och jag tycker också kul att se den här 242 GT:n, alltså Volvos sätt att kanske svara på att Saab 99 Turbo hade kommit. Och man hade ju inte så mycket att svara med förutom att man hade en insprutningsmotor men också ett tufft chassi till den här Den är ganska bra chassi just årsmodell 78. Och det roligaste med den här bilen tycker jag nästan är inredningen. När man ser på 70-talet hade man ju ofta sån här bilhandlarpanel, sån här fake-trä och sånt och sådana grejer. Men här bryter man ju mot alla regler och hittar på att man ska ha manchestertyg och röda detaljer. Det tycker jag var väldigt fritänkande hur man kunde göra en lite sportig modell. Så att 78 har ju då B21 i och sen 79 så kommer ju B23 i och en starkare motor. Men den har ett tråkigare chassi. Så jag tycker att 242 GT78 det är något speciellt. Det var rätt årsmodell, absolut. Ja, det tycker jag också. Och sen så har vi som sagt Morgan och en Riley också. Och Bentley S1. Sen har vi en CS1 Land Rover, det är ju roligt. Vad tycker du om dem, Sean? Ja, den är lite coolare tycker jag med en Volvo B20-motor. För att det går mycket bättre än en vanlig motor. Så är enkelt att fixa. Så de Series 1, de är väldigt eftertrakt. Jag skulle inte ha den med tak. Jag skulle ha den närfällad sommarbil med cool grej att ha. Ja. En Chevrolet Silverado från 2001. Det är ju en yngre klassiker, men det är kul att se att arbetsbilar också kan behållas i fint skick och förhoppningsvis så kommer de att fortsätta att klara sig i många år. Och sen ska vi se den sista tvåhjulingen tyckte jag var rolig om Sean kommer tillbaks. En Lambretta. Lambrettan där är ju väldigt rolig, Sean. Den är inte så... vad är det här för någonting? Det är det första gången jag sett en. Vi hade mycket mopper och scooter i depån. Så när jag kom in först jag tänkte det måste bli like a custom bigged bla bla bla. Efter jag kikar runt och snackar med folk. Den 150D det är som kallas nakan eller strip variant. Så den är riktigt cool tycker jag. 2 sets. Men alltså en Lambretta hade väl en slags
kaross kan man inte. Ja, men det här är alltså utan det. De hade den andra version kallad LD, så den var lite mer som scooterutsikt. Det här är lite tufft tycker jag. Det är väldigt liknande Honda Zoom, en ny variant. Så precis. Det är väldigt liknande till en sån. Verkligen. Fast 40 år tidigare, inte 50 år tidigare. Ja, exakt. Så vi startade den och körde den. Det samma kille som ägde Morgan hade den. Så han åkte runt i somrar som åkte till Ica på morgonen. Typ som cool lilla grej. Och vettig pengar. Det är intressant för någon som skruvar lite under vintern och har en skojgrej för sommar nästa år. Det var väldigt roligt att se 2 fullvuxna personer på den där. Ja, jag tror inte det är så mycket comfort där. Men det ska duga kanske. Ja, väldigt kul och speciellt objekt måste jag säga. Ja, det är som sagt många roliga objekt till salu på auktionen som nu då går ut den 27 november. Totalt är det 22 fordon. Vi får tacka Peter Forslund för att du var med idag. Och tack Sean som snart ska få slå på värmen på bilen igen. Och tack alla ni som har tittat på oss igen med auktionssnack med Bilweb Auctions. Tack så mycket. I think we need some technical help. Bye bye. Ja, hej då. Hej då. Hej då.